I första hand väljs utmanarna ut bland de låtar som spelas mycket i P4, riks och lokalt. Det är Sveriges Radios musikproducenter som har hand om urvalet. Ibland tas hänsyn till hur det går för låtar på andra listor, till exempel försäljningslistan, till exempel försäljningslistan, till exempel försäljningslistan. Sveriges Radio, public service, Sveriges Radio, public service. Han väljs utmanarna ut bland de låtar som spelas mycket i P4, riks och lokalt. Det är Sveriges Radios musikproducenter som har hand om urvalet. Rädda Sveriges Radio, rädda public service, rädda Sveriges Radio, rädda public service, rädda Sveriges Radio.